Äldreomsorg, ja. Ja, jag tänker inte snacka om det. Jag tänker snacka om något annat som är gammalt istället. SJ och deras jävla 1800-talståg. Det räcker nu. Alltså, jag vet att jag har åkt för mycket tåg sista tiden. Det är ingen idé att klaga till konduktören heller. Det är därför jag tänker att jag klagar här. Det är ju inte konduktörens fel att tåget inte går iväg. Det heter ju inte ens konduktör längre. Det heter ju tågvärd. Det är nämligen tid med ändra titel på någon som jobbar på tåget. Se till så att själva tåget rullar iväg från perrongen. Det är en helt annan fråga. Sist jag åkte i Göteborg, Stockholm för ett par dagar sedan hade vi inte ens lämnat perrongen efter 2 timmar. Det är fullt rimligt i SJs värld. De håller på att trötta ut den genom att vara försenade varenda jävla gång. Så till slut orkar man inte klaga. En kvarts försening, det är ju bara bra. Oj, vad fort det gick. Bygg riktiga tåg. Fan, snabbtåg. Vi ska ha sådana här kinesiska snabbtåg som gör Malmö och Stockholm på en timme. Sådana ska vi ha över hela Sverige. Vad fan kan ryssarna bygga transsibiriska järnvägen? Det var 900 mil på 25 år. Skulle vi kunna bygga snabbtåg på några år? Fixa det. Kan man pumpa in miljarder i en trasig bank kan man väl pumpa in några spänn i trasiga tåg. Om nu staten ska äga tåg så kan man väl åtminstone äga hela tåg. Jag säger inte att det blir någon skillnad med snabbtåg. De kommer ju gå precis lika långsamt så länge det är statlig inkompetens som styr. Oj, det är visst löv på spåren. Ja, vilken jävla skräll att det kommer löv för en gångs skull. Det blir löv på spåren. Det blir snö. Det blir storm. Vi bor i ett land med väder. Vi råkar ha den oturen. Fixa problemet. Men skit blir om det är löv på spåren. Sätt på en plog, eldkastare, ha lite visioner. Lägg tågen i tunnlar, inte fan vet jag hur ni gör. Men se till så de kommer i tid. Men vad gör SJ för att tågen ska komma i tid? Ja, vi stänger dörrarna 30 sekunder för avgång. Ja, men shit vilken skillnad. Man bara blir 1 timme 59 minuter och 30 sekunder sent i Göteborg. Det är mycket, mycket bättre. Jag vet. Jag låter som ett psykfall i Ring P1. Nästa vecka ska jag hålla mig till ämnet istället. Men jag var bara tvungen att snacka lite SJ. Det räcker.